Oj, det här är inte Axa, det här är Sinja. Det är en dam på 3 år. Oj, oj, oj. Kanske jag kan ta det där benet om jag skärmar henne. Nu, kolla, kolla Frisa. Nu har min list snott det där benet. Nej, och så står hon i munnen på sin. Och ingen smart vändning sen. Du vände åt fel håll. Du vände åt fel håll där Frisa, tror jag. Men en skammen som ger sig. Jag ska nog fixa det här en gång till. Nu ska vi se vad hon gör. Får jag låna? Nej, det gick inte. Hopp. Nu får jag tänka efter ny list. Jag får börja med det. Börja om. Skuttar, skuttar. Vad snäll hon är. Hon bara finner sig i detta. Hon får ju tugga ben i fred. Nej, inte tugg. Så nu fick jag ner henne. Nu fick jag ner henne. Kolla här vad jag är stor. Vilken, vad, har hon haft valpar, Sinja? Nej. Men hon verkar ju bli en ganska så bra mamma om man säger så. Ja, precis. Och tålamodig. Men det är de ju ofta. Så där lägger sig aldrig Axa. Hon är aldrig still så där. Hon springer ju mest. Jag tror Flisa, hon har glömt det där benet. Hon bara tyckte var så... Nej, nu kommer jag på det igen. Hon tyckte var så roligt att leka med Sinja där. Oj, oj, oj. Det där, där är ändå gränsen, sa Sinja. I mitt ben. Kolla, nu ligger hon på det, Flisa. Så vi kan dra fram det. Jaha. Vad ni har kul tillsammans. Vilket spel. Snacka om rävspel. Oj, nej, nu kastar jag. Jag är jätteundergiv. Jag ser att jag ligger här nu. Ja. Och så börjar vi igen nu då. Kolla, kolla. Nu har Sinja blivit lite mer varsk på vad hon har det där benet. Ja, hon börjar upptäcka att det där är ett spel i kaprisen. För att få till det. Så biter jag lite i Sinjas haka. Du ska inte störa den nu, Axa, vet du. De leker så gulligt, de där. Jag tycker att jag skrattar där lite. Ja. Är det Flisa som börjar låta så där? Det är när hon blir lite så här trött. Och säger hon då. Ja, jag ska ha ner dig. Kolla Sinja. Hon vet precis var hon har benet nu. Nej, det är Axa som skäller här. Det är säkert bara ett sätt. Hon vill vara med. Ja. Orkar du än vänta till Flisa, eller? Ja. Kolla, kolla. Om hon tappar koncentrationen nu en stund. Nej, nu. Nu ska vi se om hon... Ja, nu var det barn där, vet du, tror jag. Det är kul. Barn tycker vi om. Då hade du kunnat lura Sinja om du hade sprungit dit och sen tillbaka.